Two ship Charlie 9-1, I want. Two ship Charlie 9-1, Grizzly contact. Continue heading 090. Det är ju ett yrke som är väldigt mytomspunnet. Man kan läsa mycket media på hemsidor och så här, och det finns mycket människor som tror att de vet och de känner någon och så där. Att få tillhöra stridsflygdivisionen och att jobba just i händelsernas centrum fyller mig med jättemycket stolthet. Sen finns det ju en lite kanske mer känslomässig del i det här när man hör flygplan starta och liksom allt det är ju kraftfullt. 135. Om du vill öka avståndet nu, vad gör du då? Släpp yeah. Så närmar mig 400. Här är skjutläget. Ganska bra. Jag trodde att jobbet bara handlade om att sitta i ett flygplan och man skulle ut och kriga sen. Men det är ganska mycket mer runt omkring. Jobba i ett lag, utbilda varandra, se till att laget blir bättre. En bra stridspilot är en som vill utveckla sig själv och brinna ännu mer för att laget blir super. Det bästa är att få jobba i ett team med väldigt sammansvetsade människor. Sen, mer personligen, så är det nog upplevelserna. Fjällkedjan från hög höjd. Ett mörkerpass ute över Östersjön. Jag kanske ser Köpenhamn, Oslo och Göteborg samtidigt på hög höjd. Det är få förunnat. Och det försöker jag ta vara på.